Tjenare mannen! Nu ska vi spela ett väldigt läskigt spel som heter SCP med Containment Breach. Jag gillar skräckspel. Jag är inte alls rädd för dem heller. Jag är aldrig rädd när jag spelar spel. Åh! Åh, vad är det? Vad är det? Är det du låg i van? Du skjuter inte mot mig. Men tyst. Jag slår det. Okej. Snälla. Ingen skitar. Ingen skitar också. Hold it. At times which closes the door automatically. Gick det bra eller? Oh my god, vad läskigt det var! Åh fy fan vad... Och det där var ju pisskär, det kom en jävla nalla och bara slog till med eller någonting kändes det som. Jag är inne. Jag vill ut, hej då. Ja, var långt är jag? Tomten! Vart är tomten? Hallå, öppna. Men, jag kan rädda dörren. Stäng dörren! Läskigt det här. Ja, en gång till. Jag kommer klara den här gången. Långt. Mamma mia, here I go again. Mamma, how can I kill you? Nu, vad är det? Vad står det, man? SCP 173 av ditt namn. Åh, jävlar. Men och ät lite gröt och få mina presenter. Det är julafton, inte dåliga tid. Jultomten! Spring då för helvete! Mamma, I'm coming. Okej, varför kan inte jag öppna den här? Va? Men alltså, vad är det där? Ja, det är när du blinkar. Hallå, vilka då? Oh my god. Varför är det mörkt? Kan vi inte sätta dra lampan någonstans för man är ett trevligt jobbställe? Vad sitter henne? Datorn är mörk.
Okej. Ja, men den där jag har redan stängt. Ja, men det kan vi inte... Ja, men, oj, det är någon som jobbar där. Han är ju från alla i Terrified. What you talking about, what is... Här har vi lite kaffe. Nej, oj, jävla. Det blir han som blir... Papper kan vara bra om man ska gå på toa. Jag skit när jag ner mig nyss, men ändå. Det kommer in. Vi drar ju om. Da! Da! De gör inte det automatiskt. Jo, det är fel på dörrarna. Det är det som har hela poängen. Va? Va är det slåten? Jag tyckte om den jävla filmsången bara. Aaah! Det är bara, kom hit då. Jag är trevlig snubbe. Bum, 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 bum. Okej, det visar sig. Öppna! Hej! Okej, det var ingenting. Jag ska bara skrämma upp mig själv. Jag vill bara stoppa inspelningen. Hallå? Stäng så. Ljudet. Fina papperskorgar. PewDiePie. Okej, jag behöver en gasmaska. Ja, det är det du behöver. Men den är kvar ändå. Ja. Ska jag springa in? Jag vet inte. Det är random designat. Då är jag tillbaka till hotellet! Come and play with me. Jag är in. Jag ska springa. Varför kan han sakta? Jag menar, är det här? Inte där. Ja, precis. Oh my god. Den där bara dyker upp ibland. Det är ingenting där. Da! Det är någon som jagar mig. Ah! Jag vet inte bättre, fy fan. Där. Ja, snabbt som fan till nästa där. Skynda dig. Ja! Jo! Det är Amrider! Oh! Vart är jag? Till tomten. Där kom han. Där är jag. Jag är on television. Nej, det kommer inte klara ännu. Vi kör en antre. Det här var läskigt som apalle. Apalle. Och så är så... Jag trycker på stopp, jag kan inte komma ur skärmen. Nu.